Då är det öldags på Kurbers YouTube-kanal. Ölkanalen för ölnördar. Jag fortsätter med Polen, för jag har ju en del polska öl kvar. Visst, jag har ju någon trevlig svensk öl där inne, men de flesta har jag druckit. Jag har mycket Vreta Klosterbryggeri. Vi kan gå och kolla, vi kan gå och kolla vad som finns där. Ska vi se här. Vi har ju lite Vreta Kloster där nere, va? De är alltid trevliga att dricka, de här tycker jag. Lite nunnor, om man säger så. Här har vi en Omnipollo, den är ju dunder. Den här kan man ju, bra lagringskapacitet om man säger så. Vi har en trevlig gamma här som sitter och väntar. Den här har man ju druckit förra året, den var ju trevlig. Vi har en till en polsk öl där, sen har man ju druckit den och man har ju druckit den och ja. Så har vi den där kvar. Den jag tänkte dricka var den här, för den är jävligt skum. Det är alltså banan, strawberry and white chocolate. Och det är en pastry sour på 7%. Och kostar 3,5 euro ungefär. 3,52 typ. Så 35 spänn kostar den här i svenska pengar. Plus 1 euro i frakt. En halv liter på den här. Och den heter Pretty från Magic Road. Snygg logga. En chokladig kille med banan och en jordgubbshuvud. Så han har stor kuk och ett stort huvud. Eller hur? Det är ju banan och white chocolate. Se att det är jag som rider på den där. Ljuset tillbaka, det är ljust så... Bilden kommer bli konstig. Den blir ju liksom lite knäpp, men det funkar det med. Man kollar att kameran var på och den var det. Då tycker jag så här att vi kör. Jag har inte skakat den här. Jag kanske borde ha gjort det. Ska man byta glas? Nej, skit i det. Häller vi upp. Okej, det var inte så där pastry som jag hade hoppats, men det går bra ändå. Den ser saftig ut bara. Så kolla om det finns några sediment där i botten. Ser inte som att det finns någon sediment alls. Vi kör en boss pour. Sådär. Ingen skumkrona. Ja, den är typ jordgubbskrämsfärgad. Lite ljus jordgubbskrämsfärgad. Ingen skumkrona alls. Lågt kolsyrad. Ja, det ser väl trevligt ut. Eller hur? Ska man säga? Ser den trevlig ut? Ja, det gör den. Den ser ut som saft. Vi tar och doftar. Doftar ju jättemycket jordgubb. Lite choklad faktiskt. Faktiskt lite lätt choklad. Lite vit choklad och jordgubb. Det doftar faktiskt det. Lite vanilj också. Bananen får inte jag riktigt in. Doftar fan i mig lite medicin. Ja, oh, den doftar sött. Den doftar som den doftar. Så ser den ut. Let's go. Vi dricker. Skål. Oj. Väldigt artificiella smaker. Det står att det innehåller vatten, barley malt, wheat flakes, fruit puré. Fruktpurén är banan, jordgubb och blackberry. Svart vinbär, antar jag. Lactobacilli och yeast och laktos. Jag måste säga att det här var den sämsta från Polen hittills.
kan göra reviewen kort faktiskt. Den här var inte så spännande. Den var ganska sliskig, låg syra, borde ha funnits mer syra. Visst, det är någon pastry sour på 7%. Den är ju ganska lättdrucken för att vara 7%, smakar ingen alkohol alls. Men jag tycker jag känner en artificiell, väldigt artificiell banan. De har lyckats få till den att den smakar medicin. Kan vara smakkombinationer, man kan inte slänga i allt. Banan, choklad, vitt choklad. Alltså, banan, jordgubb, vitt choklad. Lite alkohol. Alltså den här behöver mer, alltså den här känns oljig, den känns som en koncentrerad saft som behöver spädas ut om jag ska vara ärlig. Det fattas mouthfeel, mycket laktos. Ni förstår, laktosen ökar sötman. Nej, alltså den här är ju inte nå... Det här är ju inte en pastry stout som jag vill ha. Det här är ju en sliskig krogdryck. Alltså det här är en sliskig drink på krogen. Med jävligt trevliga bubblor, för den, det har den. Den hade ju fått rätt bra betyg ändå. Typ 3,90 eller någonting. Jag tycker den här är alldeles för sliskig. Alldeles för... Alltså det är jordgubbsaft alltså. Den här smakar jordgubbsaft, inte puré. Det här faktiskt smakar som Grand Danois. Eller att man lägger i sirup, alltså sirap. Alltså jordgubbssirap, banansirap. De har inte haft puré i den här. Det här har haft sirap, alltså något billigt skit. Den smakar billigt. Det är typ när man gör drinkar så finns det såna här koncentrerade Grandoi, jag vet inte vad det heter, men det är i alla fall sirap. Man kan köpa det, det är socker, alltså det är koncentrerad form utav någonting. Alltså så, typ koncentrerad form av jordgubb. Alltså jag tycker inte alls det här var... Ja, jag får väl smutta lite på den så får jag väl antingen hälla ut den eller jag vet inte vad jag ska göra. Det enda som var trevligt med den, det var att det fanns lite syra. Det fanns lite syra där av något slag. Men nej. Jag vet inte, vad ska jag göra med den här? Det blir så där ibland. Den här var ingen bra. Vi vaskar den. Så vi kör en vaskning. Jump, jump, jump. Dum, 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 dum. Jag ska bara ta en klunk innan jag vaskar den. Vi vaskar skiten. Fick inte dricka om det. Alltså, den var inte superäcklig men den var ingen bra. Vad får den i betyg? Jag tror att jag ger den en... Det enda som var bra med den, det var att den inte smakade alkohol och att den hade lite syra. Men den var jätteartificiell och det är stort minus. Kladdig, klibbig, sock. Lag, alltså från riktigt sockerlag. Du har kokat socker i vatten och bara gjort en sockerlag. Det här kommer nog inte få ett godkänt alls. Eftersom att jag vaskar den också, annars hade jag kunnat dricka upp den. Så att det här blir väl en 1,5. Jag ger den icke godkänt. Så det är i alla fall icke godkänt. Det finns potential för den, men det är icke godkänt. Jag ger den inte en 0,5 i alla fall. Och det är minus minus. Så jag ger den 1,5. Den får icke godkänt. Rekommenderar icke den här. Skitäcklig. För sliskig. Innehåller för mycket konstgjorda grejer. Banan, strawberry, laktos och laktobacilli. Alltså, det är för mycket skit faktiskt. Sliskigt. Vi ses. 1,5. Icke godkänt. 1,5 alltså. Icke godkänt. Ajabaja, ajabaja. Ingen mera Magic Road. Eller kanske om de har något annat, jag vet inte. Det var allt för mig. Tack för att ni tittade. Vi ses. Skål.